Garcia Perez, das Wort hat jetzt für die EVP-Fraktion Herr Höckmark. Herr talman, det finns en person i hela Europa som har mer ansvar för vad som nu sker i Grekland än någon annan. Och han sitter här på plats 23, Alexis Tsipras, Greklands statsminister. Han har inte med ett ord tagit ansvar för det som idag sker i Grekland. Er regering tog över en ekonomi i kris, men också i ekonomisk uppgång. Det hade kunnat vara euroområdets högsta tillväxt. På 5 månader har ni vänt denna utveckling. Om vi ser resultatet, stängda bankkontor, krympande skatteintäkter, flykt av företagande, en stängd ekonomi. Herr Tsipras, har ni inget ansvar för vad som skett under ert politiska ledarskap? Ni har inte med ett ord här i denna kammare sagt vad ni vill göra för att vända Greklands utveckling. Men likväl ser ni här företrädare för en lång rad olika länder som har varit i djup kris. Men det som har präglat deras ledarskap är att de har inte flytt ansvaret. De har tagit ansvaret, genomfört reformerna, sett till att få tillväxten igång och sett till att få framtidstron. Ni flyr ansvaret, säger det andras fel. De som vill leda ett land måste ta ansvar för det och se till att Grekland kan bli stolt. Ni har inte gjort Grekland stoltare idag, men ni har inte gett Grekland större möjligheter. Tänk om och ta ansvar för Grekland.